Matbutikens nya hjärta. Hej! Vilken glass ville du ha? Titta, den här är ny! Låt oss se vad som händer i glassfrysen i praktiken. När locket öppnas överförs värme från den varma inomhusluften in i frysen. Sen börjar butikens kylmaskin avlägsna värmen från frysen så att glassarna inte smälter. Tidigare gick värmen som avlägsnades från frysen till spillo. Nu har butikens hjärta fått en avancerad värmepump. Systemet tar tillvara på spillvärmen och använder den för att värma upp butikslokalen och tappvattnet. Lösningen har tilldelats Europas mest prestigefyllda utmärkelse inom värmepumpsbranschen. Den varma luftströmmen från ventilationssystemet kommer alltså i själva verket från frysen Tom Allensineras lösningar för tillvaratagande av spillvärme kan göra fastigheten nästan helt koldioxidneutral, då systemet minskar förbrukningen av uppvärmningsenergi med upp till 95 procent. Tack vare detta kan såväl konsumenterna som butiken göra miljövänligare val. Vår butik har kalla frysar, men ett varmt hjärta.